Ja, godnatt Petter, simma lugnt, ta hand om dig. Hoppas du, om du hör det här sen eller någon gång. Ja. Ha det bra. Du behöver extra timmar till min gissning. Mina bajspauser gör att det tar dig längre tid, är det så du säger? Och det här känner vi igen. The grand metropolis, where the ancients once gathered to pray, thought lost to time. Until today. This is it, right? You know, I think it is. Yeah, Gramps told me all about it when I was growing up. He called it the Forgotten Capital. Said it was the heart of Cetran civilization, but I never thought I'd see it. And this place screams fancy altar. Garrett's gotta be here. Well then, let's go get our girl. I'm gonna go out on a limb and say those assholes are fixing to get in our way again. Look at them, though. Yeah. They're different. Don't belong to fate or the planet. They belong to Sephiroth. I'm waiting, Cloud. What is all this? It's the end. Sephiroth. It's upon us. The reunion. When worlds merge. When spite and sorrow are harvested. To feed the planet. Bra Maddy. Strångt. Jag är också vaken. Why are these ones white? Duh. They sure don't like us. They don't like us. Ja, vi alla vet ju vad som väntar här längre fram, eller hur? Jag har fel team dessutom. Okej. We still got a job to do. You're up. My turn. Come on. Pressure him. You're done.
Han bara flyttar på sig. Han bara, any last words? I say nej, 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 sa han. Bam! Melon. Daddy's coming home real soon, honey. No thanks. I'm good. Aerith. Yeah, the inset. Nu är det sker alltså. Frågar du mig det? Vilket land jag tror vinner Eurovision? Jag som inte ens knappt hört det svenska bidraget. Med de bröderna, tvillingar. Jag har ingen aning. Australien. Och med Kroatien var väl lite småfavoriter, eller var de inte det? Final preparation. Nederländerna vann, det blev diskade. Jag tror Israel vinner. Det är väldigt kontroversiellt just nu, Israel. Som sagt, jag har inte hört någon låt. Jag har hört den svenska i alla fall typ en gång. Inte hela dem. There will be no chance to rest beyond this point. Så det är väl bara springa och slå sig ner på bänken där som har full HP och allt sånt där glatt. Fylla på det vi kan fylla på. Vi har på den då bara för att vi har ju 278 000 står det att jag har. Är det någon som hade 40 där? Kate Siff, ja, välkommen in i gänget. Alltså jag vet inte, jag kan inte säga det. Finland kan vinna tycker jag. Nu det sker. Men nu det borde ske. Det som var i originalet så tragiskt och väldigt vackert. Jag
Jag hoppas den rockigaste låten vinner. Nu ska jag börja räkna röster. Irland har en okult drag, okej. Okay. Alltså, jag brukar tänka rock. Italien var ni på rock där. Finland var ni på hårdrock. Så jag brukar säga, jag kör på det rockigaste bidraget. Är det du sker? Ja, det är rätt schysst att det ändå är lite motstånd så här när man trycker. Ja, då blir det lätt. Blir... Nu. Det här gjorde de så jävla bra originalet. It's okay. Thank you.
confluence of worlds and emotions. Loss, chief among them. It engulfs fleeting moments of joy, transforming them into rage, sadness, hatred. Never have I felt them so keenly. I got this. See the truth with such clouded eyes. Shut up! After all, you're just a puppet. Oh, you're going on. Unable to read, okay. Jag gillar... Vad är det för musik? Jag ska precis säga det. Jag gillar låtvalet så jävla fett här alltså. Okej, de förlorar ingenting. Genova förlorar ingen liv. Nu börjar jag med mina två kompanjoner. Life changer.
Här kom jag in och bara fick storstryket plötsligt. Jävla knark! Varför vi kan ha massa item? Oj. Det är lika bra att använda dem, tänker jag. Okej, okay, Casey, vad är du för limit? Okej, okay, magic box. Magic mug box. Då måste vi ju... ja, vi... Nu behöver vi få fram honom först, va? Let's ride. Och sen kan man nå det, yes. Vi bara tar lite lugnt och njuter av musik. Det är pampi! Ja, det är så här hjältemusik! Ja, det är pampi! Damn! Den var effektfull. Vi byter till nästa lag, ja. Yes! Fire in the hole! Bam! Hello?
Bloodfang. Bam! Switzerland, alltså Schweiz. Ja, det är det. Väg hit, ja, skönt. Nej, så. Hon hade väl ingen vanlig hit, eller? No. You know what fun. Alltså frågan är ju om man har någon möjlighet att styra vilken man får spela med. Med tanke på att du inte har satt upp typ materien på någon av de andra gubbarna med de tre vi brukar köra. Det var inte alldeles häftig attack, nej.
från början eller? Ja. No spells available. No. Okay, vi bytte till red lite snabbt där. Bara så. Nej, han hade inte race, okej. Vad fan, då kräts det för igen? Fan, flytta på dig om du tar skruv. Okay. Alltså, den här såg jag skulle göra ont. Kate Sif, jävla sunk. Det blir då försöka hila upp ordentligt här nu. Där och sen får man använda ett item. Jag antar att det här är sista fighten eller så är det något gimmickaktigt med. Sista fighten i det. Jag måste säga, jag tänkte att det borde kunna vara det nu. Beefcake!